Någonstans där borta bor en längtan. En längtan som aldrig kan få ro. Som en fågel med brutna vingar så känner sig Frida i musikalen Från dröm till verklighet när hon återvänder tillbaka till den trygga, idylliska landsbygden. Frida lämnade landsbygden för ett antal år sedan för att hon ville se någonting annat samt bryta upp med sig själv samt komma bort från sin konservativa far. Jag är stolt och jag är glad att kunna presentera för er musikalen Från dröm till verklighet. 1998 började jag skriva på detta projekt. Sedan det så har det varit många olika berg- och dalbanor kan man säga. 2001 när jag blev klar från musikhuset i Jakobstad så gjorde jag som slutarbete att skriva 8 sånger som blev ett början kan man säga till detta projekt. Jag hade ingen som helst aning om då att jag skulle någonsin göra den klart den här musikalen, men viljan fanns. Men så 2009 så kom jag i kontakt med legenden Lasse Berghagen. Lasse sa, Thomas, du måste börja skriva någonting som är större, någonting stort, du måste göra någonting sånt. Han inspirerade mig och 2012 tog jag mot till mig och bestämde att nu sätter jag upp musikalen. Lasse har skrivit 3 fantastiska texter till den här musikalen som jag är väldigt stolt över. För att göra ett sånt här projekt så behöver det vara flera personer än bara jag involverad i det för att det ska fungera. Per-Erik Kroks, som är det är han och jag som sätter upp föreställningen och han är turnéansvarig samt en av producenterna i detta. Han har jobbat länge med skivindustrin i Finland och han vet vad som fungerar och inte. Så har jag också hittat 6 fantastiska, begåvade, duktiga artister som jag har fått med här. Som jag gärna vill visa för dig ett kort klipp av samt en liten presentation. Hur kan du bara tro jag ska förstå? Du valde bort ditt liv, du blev någon annans livsfördriv. Och du ber mig glömma alla dessa år. Hur kan du bara tro att jag ska lämna mina känslor för en främling som aldrig hört min röst? Var det så att jag aldrig fanns där när du var barn? Eller kunde jag aldrig ge dig tröst? Den mörkaste natt så kom du till mig, min dyraste skatt. En helande röst som skänker mig tröst och leder mig fram i kärlekens namn. Glädje och sorg finns jag. Långt bort i tanken, långt bort från tid och rum. Långt bort i fjärran ligger en vacker stad.
när det okända möter det sanna, där människorna tror på varandra. Flyg iväg över vida vatten, flyg iväg, i drömmar blir allt. Där finns en glädje som tar över sorgerna du har. Flyg iväg. Värme, bara lite stillhet, bara lite närhet till kärlekens magi, bara lite längtan, bara lite ömhet, bara lite tro på att du och jag är vi, att du och jag är vi. Att du gråter i natten stilla. På något sätt så tycker jag när jag ser detta att detta känns som något riktigt nytänkande. Här möts slagermusik, här möts klassisk musik. Och här kommer finlandssvenska artister fram, etablerade och icke etablerade. Nu hoppas jag att du gör som många andra gör, nämligen boka din biljett på www.studioticket.fi. På det sättet så försäkrar du dig om att du får en plats till någon av de föreställningar som pågår 2012 och 2013. Och jag lovar dig, jag tror inte, du kommer inte att bli besviken.